följande exekutiva auktion beträffande den för Margret Wennergren senast lagfarna fastigheten Häringe 5-8 i Västerhaninge socken, Haninge kommun. Fastigheten, som är vackert belägen vid Landfjärden, har en areal av 18,16 hektar. Underhållet får dock anses eftersatt med tyngdpunkt lagd på VVS, el och fasader. Under Häringes glansdagar brukade Chopins pianomusik strömma ut från fönstren i stensalen. Spelad på en radiogrammofon som Axel Wennergren fått i gåva av Alfred Krupp. Då har jag gjort en sträng av havregryn som jag gjorde ordning i mellanparterren nedanför själva slottet. Där stod gästerna i fönstret sedan och fick se hur hundar och rådjur kom och gick upp, och hundar gick omkring rådjuren. Och detta var någonting för gästerna att se under den tiden de vistades på Häringen. Vem var han egentligen? Axel Wennergren, finanskungen, stordonatorn. Bara en sak är riktigt säker. Han var aldrig den han tycktes vara. Han gjorde aldrig det han syntes göra. Efter hans död 1961 försvann hans egna miljoner och många som han en gång hade donerat. 10 år senare åtalades högt uppsatta män för att pengarna var borta. En direktör, en landshövding och 2 professorer. Men vad visste de om Axel Wennergren? De kanske inte ville veta så mycket. För det var ju roligt så länge det var nu. Här i Sverige lyckades Axel Wennergren alltid själv styra det som skrevs om honom. Och till och med sitt samröre med nazistledare på 30-talet gjorde han sin egen historia av och fick att ingå i sin PR-bild. Det var han själv som var källan. Det var han själv som bekostade skriverier av det här slaget. Ingen gjorde något försök att se genom rökridåerna. För hade man gjort det så hade man fått se en annan man i en annan roll. Om denna Axel Wennergren finns nyligen frisläppta handlingar i flera amerikanska arkiv. Denna Axel Wennergren spelade för säkerhets skull på båda sidor under kriget, men satsade lite för mycket på den ena. Akterna om honom klassificeras under rubrikerna spionage och omstörtande verksamhet. We actually came across his name before I went to Germany during the time that I was special assistant to the attorney general in Washington. James Martin var chef för den så kallade avkartelliseringsbyrån i det amerikanska militärkommandot i Tyskland efter kriget. Han fann Wennergrens namn i flera sammanhang. We had been, as far as possible, trying to learn about the background of the rise of Hitler to power and the financial interests that actually supplied the financing to enable him to do this. In the course of those preliminary investigations, the name of Axel Wennergren came up because he was one of a group of people who were very friendly to Edward VIII, later the Duke of Windsor, and some of those turned up in our studies as having been more active collaborationists with the Germans. So that when we went to Germany and started looking into the background of the events that led to Hitler's rise to power, we were already aware of the fact that at least it was said that Wennergren had collaborated ever since World War I in helping the Krupps especially to regain their position in the munitions industries. Axel Leonard Wennergren föddes 1881 i Uddevalla-trakten. Han var son till en storbonde, ett av många syskon. Han studerade inte så länge. Han praktiserade istället på kontor i Göteborg och fick sen åka till Tyskland och studera på Berliner Handelsakademi i 1 år. Sen blev han försäljare här. Först för svenska mjölkseparatorer och sen för andra lantbruksmaskiner. Berlin den 3 augusti 1902. Kära pappa, det är svårt att se hur unga män här leva. Pappa kan ej ana ett sådant eländigt liv det föra. Ur restaurang i restaurang, förstörande pengar, tid och kraft. Och pappa har rätt där i. Berlin är förfärligt för dem som har smak för ett dylikt liv.
med alla sina nattcaféer, varietéer och usla kvinnor. Nu ska pappa ej vara orolig för mig, för jag har högre livsvyer än så. Min smak ligger ej åt det hållet. Då jag sitter hemma på mitt hemtrevliga lilla rum och studerar, brukar jag spatsera omkring i det härliga Tiergarten. Wennergren blev en skicklig försäljare och reste överallt i Europa. Snart också till Förenta Staterna. Det var på en Amerikaresa som han några år senare träffade Marguerite Liggett. En amerikanska som blev hans hustru. Hon studerade opera i München. Hon var glad och temperamentsfull, men blev aldrig någon riktigt bra operasångerska. En ny uppfinning, dammsugaren, blev Wennergrens lycka. Han hade fått syn på den i ett skyltfönster i Wien. Under 10- och 20-talen byggdes Electrolux upp med fabriker i 10-talet länder. Här är fabriken på Essingen i Stockholm. Man hade försäljning över nästan hela världen. Dammsugarna såldes vid dörren, precis som idag. Wennergren var en av de första i Europa med dörrförsäljning av det här slaget. Han var vad man idag kallar en skicklig marknadsförare. Och han blev snabbt rik. En ny uppfinning, absorptionskylskåpet, gjorde Electrolux till en ännu bättre affär. Och det var 20-tal och det blev 30-tal. På somrarna var Wennergren sin sommarvilla på västkusten. Och Wennergren var med och skapade svenska Aeroplan aktiebolag. På vintrarna bodde man ofta i det här huset på Laboratoriegatan i Stockholm. Långa tider bodde man i Paris. Och Wennergren var ofta i Berlin där han hade en stor fabrik. I Berlin umgicks han i samma kretsar som Hermann Göring, som senare blev tyska rikets andre man. Vid den här tiden var Göring ett slags ambassadör i det nazistiska partiet. Hans hem var en medelpunkt för såväl vissa tyska industrikretsar som för utlänningar och diplomater. I Berlin tycks det inte ha varit någon hemlighet att Wennergren umgicks i de här kretsarna. Att han var personligen bekant med Göring och andra. En gång sa Göring själv till amerikanska generalkonsuln i Berlin: Axel Wennergren kommer att bli ett av vår regerings mest användbara instrument för ekonomiska transaktioner med England, Frankrike och Förenta Staterna. Depressionen kom och Ivar Kryger sköt sig i Paris. I huggsexan efter Krygerkraschen tog Wennergren sin bit, Svenska Cellulosa. Pris 10 miljoner för 35 fabriker. Han axlade nu Ivar Krygers mantel som den största industrimannen i Sverige, med över 40 000 anställda. Han köpte Häringe slott av Torsten Kryger. Han trädde fram i offentligheten i den här SF-journalen från 1937. Då hade han av skatte- och PR-skäl bildat stiftelsen Wennergrenska samfundet. En aktiedonation på nästan 7 miljoner. Ett par år innan hade Wennergren dykt upp som vice ordförande i aktiebolaget Bofors. Han ersatte en person i styrelsen där som hade varit den tyska vapenfabriken Krupps bulvan. Avslöjandena att Krupp alltsen första världskriget ägde en tredjedel av Bofors väckte stort uppseende. Ägandet hade gått via ett bulvanbolag, Bofors intressenter, som ägdes av ett annat bulvanbolag som i sin tur ägdes av Krupp. Krupp hade från början gått in i Bofors därför att Tyskland förbjudits återupprusta vid Versaillesfreden 1919. Allt sedan dess hade Bofors i hemlighet tillverkat Krupps vapen. Och Bofors blev en stor exportindustri tack vare Krupp. Och 1934 ville varken Krupp eller Bofors göra slut på alliansen. Men nu gick Krupps egna vapensmedjor för högtryck åt Hitler i Tyskland. Då stiftade den svenska riksdagen två lagar för att tvinga Krupp från Bofors. I det läget presenterade Bofors Axel Wennergren som ledare för ett konsortium som övertagit Kruppaktierna. De övriga i det så kallade konsortiet
kan man inte ens idag hitta i någon enda handling hos Bofors. Men 1945 tog amerikanerna reda på hur det kom sig att den tyska krigsmaskinen kunnat resa sig så snabbt efter första världskriget, trots återupprustningsförbudet. Det visade sig då att Hitlers väg till makten hade banats med hjälp av den tyska storindustrin. Krupp hade spelat en stor och viktig roll. Och Krupp hade i sin tur fått god hjälp av Axel Wennergren. One of the targets that we went to after we had investigated in Bonn was the Ruhr. We were delayed a little at the end of World War II because the Germans had made a last stand in the Ruhr Valley and we couldn't get there until after Bonn had been cleared. But one of our first stops was the Villa Hugel at Essen, which had been the traditional family residence of the Krupps. We arrested Alfred Krupp. His father already was dead. But in a thorough search of the family residence, the Villa Hugel, we found a great many documents in which the name of Axel Wennergren appeared sometime as a man mentioned in a memorandum of the Krupps for their internal consumption, and sometimes in the form of correspondence between Gustav in the early days and later between Alfred and Axel Wennergren. There we were never able to piece together to our complete satisfaction the exact series of events by as the exact numbers of shares held by each. But we did satisfy ourselves that the controlling interest in Bofors was split between Gustav Krupp acting through an intermediary and Axel Wennergren acting directly, but also in collaboration with Gustav Krupp. Vilka kände då till Wennergrens affärer? Visste någon att han samarbetade med Krupp och att han kände Krupp sedan tidigare? Wennergrens privatsekreterare, vad visste han? Han var mycket goda vänner. Och Wennergren var ofta i Tyskland och träffade Krupp. Men hur han om sinsemellan hade några avtal gjort upp, det känner jag inte till. Om det hade varit bulvanaffär, hade han invigt dig i det i så fall? Han ville gärna hålla allting så mycket hemligt som möjligt. Och även om jag var hans privatsekreterare så var det många brev han föredrog att skriva själv, för att han... Han ville helst ha alla trådar i sin hand tills det blev klart. Och inte att några utomstående skulle alls veta vad han sysslade med. Vilka andra visste? Sven Winkvist hade varit huvudpersonen i Kruppaffären. Han hade representerat Kruppaktieposten på bolagsstämman. Han var verkställande direktör och oinskränkt härskare i Bofors. Han var också skaparen av SKF, Svenska Kullagerfabriken, där han hade stort inflytande. 1934 hade man här på SKF i Göteborg gjort upp ett förslag som tillfälligt skulle lösa dilemmat med Krupp och Bofors inför den hotande lagstiftningen. Förslaget hade rubriken Projekt. SKF skulle få Krupps Boforsaktier och i utbyte skulle Krupp få aktier i SKFs tyska dotterbolag VKF. Men det skulle vara ett skenbyte. Aktieutdelningar och räntor skulle betalas ut som om Krupp fortfarande ägde sin del i Bofors. Och bytet skulle kunna gå tillbaka när man så ville. Men så dök Axel Wennergren upp. Och man tog aldrig till projekt. I krigets slutskede skrev amerikanska legationen flera brev till den svenska flyktkapitalbyrån som skulle leta efter tyskt undangömt kapital i Sverige. Man skrev att Axel Wennergren var Krupps bulvan. Och man påpekade att också SKF hade starka band med Krupp genom Winkvist. Ops, löjligt, skrev flyktkapitalbyråns tjänsteman i kanten. Från SKF skrev man också ett brev till amerikanska legationen och förnekade all intressegemenskap med Krupp. Det skrevs av samma man som skrivit förslaget projekt. Krigets utgång hade inte blivit som en del hade tänkt sig. Axel Wennergren och hans bror går upp för trappan på Häringe. Det är Wennergrens egen film från 1937. Så här såg deras lyxliv ut på 30-talet.
Samma år, 1937, skaffade sig Wennergren också ett flytande slott. Southern Cross, världens exklusivaste privatfartyg. Wennergren köpte Southern Cross på Bahamaöarna av den excentriske miljardären Howard Hughes, som ingen sett på 20 år nu. Men mannen i den svarta hatten är faktiskt Howard Hughes. Wennergren hade förberett det här båtköpet sedan 1933. Nu förberedde han noga sina resor. Han företrädde ju stora bolag. Cellulosabolaget, ja, Electrolux naturligtvis. Även Bofors och SKF. Och han tyckte att han gott skulle kunna få ett diplomatpass för att på det sättet komma lättare i kontakt med de myndigheter som han ville träffa. Men jag var uppe på UD och talade med dem, men de ville inte veta av någon privatdiplomasi, som han sa. Ja, jag nämnde det till Wennergren och han sa ja, det spelar ingen roll. Southern Cross är det bästa visitkortet för sin diplomatpass. Och det hade han nog rätt i, för att med den båten så fick han ju alla de kontakter som han ville ha och som han kunde. Southern Cross var ett skickligt drag. Wennergren grundlade nu sitt rykte som en av världens rikaste män, en finanskung. Han kallades dammsugarkung, kanonkung och cellulosakung. Det tyckte han mycket om och började, sägs det, snart också se sig själv som en kung. Southern Cross hade en besättning på över 40 man. Och jag hade gått på Gripsholm och serverat lite grann och sånt där, så jag var inte helt borta. Och så, du får väl gå in till fru Wennergren och höra, får du se vad hon tycker om det. Så gick jag in till fru Wennergren och då sa hon, how old are you? 27, my god, I thought you were 18, sa hon. Ja, sorry ma'am, sa hon. Oh, you say ma'am. Och det tyckte hon tydligen om. Så sa hon, kan du engelska? Ja, det kan jag säga. Och tyska hyfsat, sa jag. Och lite franska. Jaha, det är bra. Åk över till Länko och beställ frack och sånt. Så får du komma ombord. Börja. Och så var jag anställd. Hon var snäll. På något vis hade hon en charm. Det kan man inte komma ifrån. Nu strålade en charm. Däremot tyckte jag han var en jävla trögmåns. Men han såg ju svensk och hedligt. Det var ju bibliotek och det var ju en vacker matsal och heltäckande mattes. Och mycket blomkrukor överallt som man skulle sörra när det var sjögång. Det kunde till och med hända att det kom in vatten på mellandäcket där salongen var genom glasdörrar, för det var glasdörrar utåt och de pallar inte många gånger för sjön, så att det hände ett par gånger att vi fick in ett par sjöar så att de äkta mattorna stod under vatten och blomkrukorna var sönderslagna, och det var ganska jobbigt att göra rent sen efteråt. Det enda som var båtmässigt, det var väl kanske skansen där vi låg, för vi låg 6 man i en skans, en eldarskans och en däckskans. Och det var väl kanske inte precis som man hade önskat sig. Det fanns ett motionsrum också. Det kom jag först underfund med efter ganska lång tid. Jag såg fru Wennergren en gång i ridbyx. Jag tänkte, vad i herrans namn ska man ridbyx på en båt? För tänkte jag. Och så såg jag, hon gick upp på bryggdäcket, alltså högst upp på båten. Bakom skeppans hytt där så fanns det ett litet rum. Och där fanns det en elektrisk häst och en elektrisk kamel för motions skull. Och det såg väldigt intressant ut när de galopperade där inne. Det var precis den rörelse som en häst har. En kamel också, förmodligen. Jag hade ridit på en kamel förrän då. Och jag prövade den där, det var väl inte så populärt. Så det satt en lapp där på att det var endast avsett för ägarens motion. Så vi hade ju för aldrig motionen då ombord. Vi behövde inte den motionen. Vintern 37-38 seglade man jorden runt.
Besättningen måste ha uniformer även i land. Tråkigt nog var uniformerna mycket lika amerikanska flottans. Och i en del hamnar finkades Southern Cross-pojkarna gång på gång av amerikansk militärpolis för oreglementsenlig klädsel. Wennergren bjöd in statsöverhuvuden och ministrar i nästan varje land. Här ser vi thailändska prinsar. Det här var Filippinernas president. Det såg ut som en turistresa, men var väl framförallt en affärsresa. Axel Wennergren, som började tala allt högre för fred i världen, gjorde all tänkbar reklam för krigsprodukterna från Bofors. Vi hade med små miniatyrkanoner som var mycket trevliga för anti mot luftvärnskanoner. Även en film som var väldigt inte intressant som var tagen i Bofors. De skickade upp en drake i luften, sån här vanlig drake med den här silkesskärmar. Och så sköt de på den med Boforskanoner. Och så fort kulan bara träffade den här silkeskärmen så exploderade den. För att visa hur känsliga de här vapnen var och hur lätt de exploderade när de träffade sitt mål. Vintern därpå, 38-39, gjorde Southern Cross åter en resa. Nu runt Sydamerika. Den resan gav upphov till många rykten och frågetecken. Vad gjorde Southern Cross egentligen i Sydamerika? Det var lite mer hemlighetsfullt, många saker som man kanske frågade om så här oskyldigt och som man inte fick några svar på. Vi tog ombord en last i Kielkanalen. Den var inte stor. Jag frågade vad det var som var som bord. Det var stora lådor och avlånga lådor. De sa att det var hopfällbara julgranar. Jag skrattade först, men så tänkte jag att ja, det kan ju vara roligt. När man inte vet vad man ska fira jul, kanske i sydliga breddgrader inte finns några julgranar, kan man tänka att ja, några julgranar ombord. Så jag tänkte inte vidare på saken. Men julen firar vi i Buenos Aires. Och några hopfällbara julgranar kom inte upp. Och inte heller såg jag till dem i lastrummen, eller jag vet inte vart de tog vägen. Jag tänkte inte närmare på det. Det var så mycket annat man hade att göra. Men efter så kom man ibland att tänka på vad tog de där lådorna vägen. Men då hade ju inte något krig brytits ut. Och man var ju rätt fritt att kunna föra saker omkring som man ville. Men det vore ju förstås en mycket god idé att ta över guld. De som väntade ett krig. Att ta över innan det börjar. Wennergrens rykte som Boforskung hade föregått honom. I pressen stod det också att Wennergren planerade ett stålverk med Krupp i Brasilien. I hamnarna hade man stora fester med presidenter och ministrar bland gästerna. Fashionablare än någonsin. Ibland var det många tyskar bland gästerna. I den här tiden gjorde sig stora kolonier av tyskar allt mer märkbara i nästan hela Sydamerika. Flera länder besöktes också av tysk militär, som är i Argentina. När Southern Cross var i Chile fick av Trolle på sista dagen i uppdrag att gå ett ärende till tyska officerare. Vi var i Santiago, mycket trevligt där. Det var fester som vanligt. Vi låg ju således i Santiago i Chile. Och jag fick vänner in sagt att när vi skulle resa så var vänner med att gå upp till hotellet. Jag vet inte om det heter Ritz Hotel. Det var största hotellet i Santiago med att lämna över en bok. Det var en mycket stor bok, det var mycket tungt. Så jag tog den här boken och gick upp och blev anvisad
gick in där och frågade och då blev jag hänvisad med en liten dörr bakom en disk och jag går in och då kom han in i ett stort bibliotek. Och det var mycket höga tyska officerare i uniform och stod brasande och mycket trevligt. Och de satt där och pokulerade och bjöd på en drink och sa så här, ja, tack så jag är gärna emot men jag har rätt bråttom för att vi ska avsegla snart. Det är ingen brådska, det är ingen brådska. Och hemma kvar där rätt länge sa nu är jag säker på att båten har gått. Och det är ingen risk, sa de. Vi har alltså boten båta snabba så det får vi fatsa och den krossar och skrattar. Jag tror det var att de skojade. Sen körde de ner mig med någon jeep ner till hamnen. Mycket råger, mycket riktigt när jag kom ner där. Såg jag Södern Cross som en liten prick långt ut till havs. Ja, så det var det jag sa. Ja, vi tar en båt bara. Och så stack vi iväg och kom fatt. På vems uppdrag? I vems tjänst? Och vem skulle betala för de stora projekt som Wennergren planerade hos statsmän i Brasilien, Peru och Argentina? Svaret trodde amerikanska utrikesdepartementet fanns här i Panama, där Wennergren hade förlagt 7 bolag. Man trodde bland annat att Wennergren utförde ekonomisk spionage åt tyskarna för det tyska rikets framtida planer. Då som nu var Panama ett Amerikas Liechtenstein, tillhåll för ljusskygga bolag och skatteflyktsoperationer. Och just här i Panama berättar en senare Wennergrens sekreterare för amerikanska statspolisen, FBI, gömde Wennergren kapital åt Hermann Göring. Men sen tog sekreteraren tillbaka sina uppgifter och det är svårt att veta om Wennergren verkligen gömde Görings pengar här. Däremot berättade Wennergren själv att Göring hjälpt honom att få ut pengar från Electroluxfabriken i Berlin efter att nazistregeringen tidigt på 30-talet hade skapat benhårda valutarestriktioner i Tyskland. Ja, det har han berättat till rätt många människor om detta. Det var ingen hemlighet. Alltså, doktor Wennergren ägde på sin tid, på den tiden hade rätt stora affärer i Tyskland. Och som bekant så det var alltså mycket, mycket svårt att få ut pengar under Hitlers tiden eller de senare åren. Sedan att man gjorde en överenskommelse med politiker, tyska politiker eller stora män för att det skulle underlätta överföring. Det tycker jag är en ren affärstransaktion. Det är bara frågan vad det kostar. Och det är bättre att få ut någonting eller ingenting alls. Efter Sydamerikaresans slut reste Wennergren till Hermann Göring, nazistregeringens andre man. Det var på sommaren 1939. Han åkte till Görings jaktstugepalats Karinhall utanför Berlin. Wennergren har angett skälet i mötet att han blivit orolig för världsfreden och nu ville göra sitt för fredens sak. Vapenförsäljaren blev fredsmäklare. Han skulle medla mellan Tyskland och England. På Karinhall skrev Göring vid det här mötet ett memorandum som Wennergren senare överlämnade till den engelske premiärministern Neville Chamberlain. Breven och dokumenten som handlar om det här medlingsförsöket har Wennergren bevarat som aktstycken för den officiella historieskrivningen om sig själv. Men kriget skulle bryta ut trots Wennergrens medlingsförsök. Jag tyckte jag kunde tjäna demokratiernas sak bättre utanför än innanför ett blockerat Sverige, telegraferade Wennergren till den svenska pressen när Southern Cross återlämnade Sverige, dagen innan tyskarna marscherade in i Polen. Kände Wennergren på något sätt till vad som skulle hända? Han måste nog väl ha gjort det på något sätt, för att annars skulle det inte ha blivit en sån brådskande avresa. Vi skulle nog ha tagit lite mer tid på oss. Vi fick ju, när vi inte fick någon olja i Göteborg, fick ju fartyget fara till Oslo. Och vi när jag tog tåget hit i all hast var mycket brådskande. För att hinna komma på båten och komma ut så fort som möjligt. Och jag vet att när vi for ut från Oslo och mot Atlanten såg man fyrarna framför båten tända då och visa vägen. Men vände man sig om och tittade när vi passerat fyrarna var allt svart.
som faktiskt släcktes efterhand vi hade passerat. Det var rätt kusligt på något. Och bara någon, ja, var det en dag eller så var vi väl, kom vi fram vid Hebriderna, närmare oss Hebriderna i alla fall. Och då fick vi nödsignaler från ett fartyg som heter Athenia. Och det var det första fartyget som blev torpederat utav tyska ubåtar som hade legat och väntat. På amerikanskt håll misstänktes Southern Cross för att det dirigeras till Athenia av tyskarna efter torpederingen. Men amerikanerna hade fel den här gången. Wenngren ville först inte gå till Athenias undsättning. Jag tycker att det är lite mycket sagt att han inte ville gå. Han, när han fick höra det här, när jag berättade för honom, så blev de naturligtvis väldigt förskräckta. Och det var väl kanske med tanke på damerna, förmodar jag. Så att han sa bara att är det nödvändigt att vi ska gå? Då sa jag bara att det är nödvändigt, nu går vi. Och då sa han att jag står till kaptenens förfogande. Och sen var han mycket entusiastisk när vi väl kom igång. Ja, han blev så entusiastisk att han telegraferade till president Roosevelt och berättade att han räddat 376 människoliv. Sen styrde Southern Cross kosan mot Bahamaöarna. Här bosatte sig Wennergrens. De var nu utlandssvenskar. Deras chateau döptes till Shangri-La. Hundratals trädgårdsarbetare anlade parker och trädgårdar runt villan. Liksom Panama var Bahamaöarna skattefritt och hade bolagslagar som skyddade från insyn. Wennergren startade några bolag och köpte en bank för att lättare kunna flytta pengar. Wennergren var nu snart 60 år. Han var rikare än någonsin. Men han var inte alls en av världens rikaste män, som ryktet sa. Hans förmögenhet kan uppskattas till mellan 50 och 100 biljoner. Resten av tillgångarna var lånade pengar. En dag fick Wennergren ett telegram från sin bror Hugo i Berlin. Beträffande Wells resa, Hermansson mycket intresserad av Roosevelts medling. Hermansson tänker medla Finland-Ryssland. Svara vad informera Hermansson. Hermansson var ett av bröderna Wennergrens tecknamn för Hermann Göring. Det var på våren 1940 och biträdande amerikanska utrikesministern Sumner Wells skulle göra en Europaresa. Wennergren telegraferade tillbaka till Berlin att han personligen skulle undersöka den verkliga orsaken till Wells resa. Så tog Wennergren samma båt som Wells till Europa. Den amerikanska understatssekreteraren Sumner Wells besök i Europa har väckt stor uppmärksamhet och vissa förhoppningar om fred har satt i samband med hans informationsresa mellan de större huvudstäderna. Vi ser honom vid hans ankomst till Neapel. He was a shadow, trying to get something. I didn't like him because he was rubbing up against me too much, like a cat that comes up and rubs against your legs, and I found him a little bit annoying. Walter Truen var korrespondent för Chicago Tribune, en tidning som var mot Förenta staternas inträde i kriget. Det var därför, säger han, som Wennergren ständigt sökte hans sällskap. Well, he wanted to get close to Wells in order to talk to Wells, and I told him to go to Wells's two assistants, both diplomats. One was J. Pierpont Moffat, the son-in-law of Joseph Grew, our ambassador to Japan, and later ambassador to Canada himself, and a younger fellow named Johnson. I don't know what has happened to him. But they had evidently been schooled by Wells to keep clear of him, and didn't. And because it was only through me that he even met Wells socially
And that was more or less accidentally, and on the basis of that, he tried to get somewhere with Wells, but got nowhere. Wells gave him no time, no satisfaction whatsoever. Although Wells did warn me against Wintergreen. He said, that is a dangerous fellow, and I said, I lived with all sorts of dangerous people, including Franklin Delano Roosevelt. När Wells kom till Palazzo Venezia för att träffa Mussolini mötte han Wennergren på väg ut. Och så fortsatte Wells resa med Wennergren i hälarna. Ständigt på samma hotell, på samma tåg, via Schweiz ända till Berlin, där Wennergren avlade rapport hos Göring. Enligt Wennergren själv var den här resan i Wells fotspår en serie olyckliga sammanträffanden från början till slut. He didn't follow Wells into France nor England, but he picked him up again in Rome and then went to Genoa and went home with him on the Conte di Savoia. But by that time, he was almost in retirement. At least he didn't buy me any more champagne. He realized I had run out my usefulness. 1941 föreslog president Roosevelt själv att man skulle försöka få en FBI-agent ombord på Southern Cross i skepnad av en besättningsman. I Washington betraktade man Wennergren som en tysk agent. En dag när Wennergren hade återvänt till Bahamaöarna fick han ett brev från en person i Rio de Janeiro. Det hade öppnats och lästs av den brittiska säkerhetstjänsten. Ni kommer snart att se en ny och intressant familj i Nassau som jag tar för givet att ni kommer att umgås mycket med. Jag har träffat en gammal bekant som tidigare bodde på samma gata som er bror, och han säger att den här familjen är sympatiskt inställd till totalitära idéer. Den här bekantskapen och hans landsmän har stor aktning för personer från den här familjen. Detta borde bli av stor betydelse för händelseutvecklingen. De kommer att tycka om att tala med er, och de har blivit förberedda på det. Edvard VIII hade varit brittisk regent i knappt ett år. Sen hade han abdikerat och gift sig med amerikanskan Wallis Simpson. De hade levt societetsliv i Frankrike i kretsar som haft nära kontakter med nazistregeringen i Berlin. When the Duke of Windsor came here as governor, it soon became very clear that Wennergren and the Duke were very close friends. It was obvious that they'd known each other before. And because of that relationship, both of them was subject to a great deal of suspicion, because the Duke of Windsor was really taken out of Europe and sent to the Bahamas because the British government wanted to have him removed from the war scene. Efter abdikationen 1936 hade hertigen besökt Tyskland, en stor PR-händelse för nazisterna. Han brydde sig sen knappast om att dölja sin beundran för Hitlers Tyskland. I think now it's a pretty well established fact that the Hitler had a plan to either persuade or force the Duke to become a king and with his wife become king and queen of England in exile. And that would have been quite a scoop for Hitler, because in spite of everything that had happened, Windsor had a following in England. And his appointment to the Bahamas was in fact a form of political exile for him. Vänskapen med den tyskorienterade hertigen gjorde amerikanerna än misstänksammare mot Wennergren. Från Bahamaöarna gjorde Wennergren täta resor till USA. Där skuggades Wennergrens alla steg av säkerhetsagenter. Varje möte, varje shoppingtur registrerades. Det blev digra och ganska meningslösa rapporter. På den här turen till Miami skulle hertiginnan av Windsor till tandläkaren.
Jätteskaror stod på kajen och väntade på paret i årtiondets mest berömda romans. På sommaren och hösten 1941 gjorde Wenngren, med amerikanska agenter i hälarna, en vetenskaplig arkeologisk expedition till Perus mest otillgängliga bergstrakter. Expeditionen grävde ut några gamla inkaruiner. Till tack gjorde universitetet i Cusco och Wenngren till hedersdoktor. Det var hans första hedersdoktorat och från och med nu kallades han doktor. Under samma tid förde Wenngren omfattande förhandlingar med den peruanska regeringen om att utveckla landet. Han sa att han ville bygga vägar, en hamn och ett stålverk. Ledare för expeditionen var Paul Feyos, här med Wenngren. Feyos kallades folklivsforskare, men var egentligen filmregissör. I den arkeologiska expeditionen deltog dessutom två gruvingenjörer, en geolog, en filmfotograf och en radiotekniker, men inte en enda arkeolog. Expeditionen var en täckmantel för malmletning. Det framgår bland annat ur Wenngrens egna brev till inblandade personer. Wenngren trodde här skulle finnas bland annat guld. Ruinerna som expeditionen sa sig upptäckt hade upptäckts redan 1911 av en amerikan. Biträdande utrikesministern Adolf Burle i Washington drog slutsatsen att Wenngren utförde ekonomisk spionage för Nazitysklands räkning. I ett annat dokument noteras att Wenngren tagit kontakt med det bolag som byggt Göringstålverken i Tyskland. Och man misstänkte därför att Göring-pengar var med i leken. Wenngren blev doktor på att leta malm i ett fattigt land. Där han gjort stora utfästelser om ekonomisk uppbyggnad. Expeditionen bekostades inte av Wenngren direkt. Utan av hans skattebefriade vetenskapliga stiftelse. Viking Foundation. Med namn från Wenngrens självvalda symbol, vikingen. Idag blomstrar stiftelsen, som nu heter Wenngrens stiftelsen för antropologisk forskning, med säte i New York. Och den utför verkligen folklivsforskning. 1941 när den bildades tjänade den två syften. Good afternoon, Wenngren Foundation. Den bekostade Wenngrens malmletning i Peru och skulle dessutom genom rykte som donator och välgörare i Förenta staterna där hans kort var dåliga på grund av hans samröre med tyskarna. Ryktet om Wenngrens omätliga tillgångar och hans utvecklingsplaner i Peru hade spritt sig och han fick ett storslaget mottagande i nästa land. Mexiko. I Washington skrev någon i ett memorandum. Det skulle behövas Förenta staternas hela skattkammare för allt vad han har lovat att göra i Sydamerika. Mexiko var fattigt och underutvecklat. Behovet av de hundratals miljoner dollar som Wenngren lovade var enormt. Där saknades vägar, kommunikationer och industrier. Presidenten i Mexiko ville gärna se Wenngrens kapital i landet och erbjuder honom att bli regeringens finansiella rådgivare. Wenngrens egentliga kontakt var Maximino Camacho, presidentens bror. Han hade tre ministerposter i broderns regering och det var därför olämpligt att han gjorde sina spekulativa affärer i eget namn. Hans bulvan under hösten 41 blev Axel Wenngren. Men snart skulle Wenngren behöva sin egen bulvan. Yesterday, December 7, 1941, a date which will live in infamy. The United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan. Under kriget svartlistade Förenta staterna tyska och japanska personer och företag.
I januari 1942 offentliggjordes ännu en lista med namnet på den inflytelserika industrimannen från det neutrala Sverige, Axel Wennergren. Därmed var hans amerikanska tillgångar frysta. Strax därefter svartlistades också hans företag i Mexiko och Peru. Runt Maximino Camacho fanns en grupp inflytelserika amerikanska affärsmän och politiker som liksom Camacho hade hoppats vara med och investera Wennergren-dollar. De gjorde nu sitt yttersta för att få Wennergren bort från den svarta listan. Men de hade otur. Det kom en ny amerikansk ambassadör till Mexico City. Det var George Messersmith. Tidigare under 30-talet amerikansk generalkonsul i Berlin. Han visste att Wennergren haft med ledande nazister att göra och han påpekade det i flera brev till Washington. Och den svenska diplomatin gjorde sitt för att hjälpa Wennergren. En dag fick Sumner Wells besök av svenska ministern Boström i Washington som berättade att han kände Wennergren sedan länge och visserligen ansåg honom vara mycket dum men knappast en tysk agent. Amerikanerna hade till och med planer på att svartlista de stora Wennergren-företagen i Sverige. Electrolux, Svenska Cellulosa och Bofors. Ambassaden i Stockholm avrådde. I Mexiko skaffade Wennergren sig en advokat som samarbetade med de amerikanska affärsmän som ville ha loss Wennergrens infrusna kapital. Han hette Warren Grimes och skrev en petition till utrikesministeriet i Washington åt Wennergren. I den gav Wennergren sin version av det som han förstod komprometterade honom. Grimes var en försiktig man. Han samarbetade samtidigt med de amerikanska myndigheterna. I början av 1945 skrev han i sin dagbok: "Nu har jag fått bevis för att Wennergren är skyldig." Men han skrev inte vad som övertygat honom om Wennergrens skuld. I Washington slog utrikesminister Stettinius fast i ett memorandum till president Roosevelt att fastän man inte hade fullt bindande bevis att Wennergren arbetade åt tyskarna var han en säkerhetsrisk, en person som kunde vara mycket farlig. När påtryckningarna på Washington fortsatte skrev Messersmith att han skulle avgå som ambassadör om inte Wennergren stannade på listan. Skälen att ha honom där är goda och välgrundade, skrev han. Efter att Wennergren svartlistats hade ambassaden noga följt Wennergrens affärer. Under kriget gjorde Wennergren affärer i Mexiko genom bulvaner och ibland i ett eget tecknamn, Adrian Alvarez. Han hade skaffat bolag i en mängd olika branscher. En bank, en speceriaffär, ett hotell, en silverfabrik, en möbelfabrik, mejerier, landbolag och gruvbolag. Men vi vet inte om alla verkligen var hans. Ett av hans större företag tycktes förbli okänt för amerikanska ambassaden. Hästkapplöpningsbanan Hippodromo. I det här huset i Mexico City bodde Wennergrens. De var ensamma och de kände sig övergivna därför att personer undvek dem genom att de var på svarta listan. Speciellt amerikaner och engelsmän och så vidare. En del mexikanare brydde sig inte så mycket om det där. De var fortfarande goda vänner och svenska kolonin och så där vidare. Men de kände det mycket hårt, Wennergrens. De var, blev mycket glada när jag kom hit. Men glada över att jag kom undan Bahamas och svartlistning och allt sånt där. Och att jag äntligen kom hit. Einar Hagsäter var maskinist från Southern Cross. Han blev direktör hos Wennergren och följde honom hela livet. Han togs över till Mexiko från Bahamaöarna. Bahamaöarna hörde till England, som också hade svartlistat Wennergren. Shangri-La hade genomsökts av militär. Hertigen av Windsor hade egenskap av guvernör skrivit under orden om beslag av Wennergrens tillgångar på Bahamaöarna. Axel Wennergren och hertigen sågs aldrig igen, trots det nära umgänget i krigets början och vänskapen i Paris tidigare på 30-talet. Men 1942 försökte ett par av Wennergrens män komma iväg till Mexiko. En dag på golfbanan viskade hertigen till Hagsäter
att en viss båt skulle avgå med Hagsäter som besättningsman. Och han hjälpte mig att komma till Mexiko via Kuba, som också var en rätt intressant historia. Jag kunde ju inte lämna över United States därför att jag blev mer eller mindre ansedd att vara på svarta listan själv, som Wenningen då hade varit på i 8-9 månader. Jag kom till Kuba och på en liten båt blev mer eller mindre smugglad över till Kuba. Och sen kom jag offentligen alltså till Mexiko över Havana. Jag vet inte varför, hon ville inte på något sätt släppa iväg mig. Jag förmodar att det var amerikanerna tyckte väl inte om att jag skulle träffa Wennergren antagligen. Och alla plan alltid fullbokade. Till slut fick jag någon som meddelade att det kommer ett plan då och då. Gå bara upp till flygplatsen så kommer ni iväg. Vem var det som hjälpte dig den gången? Ja, det är nog tyskar som gjorde det, för att de märkte väl att jag var illa ute, och de visste ju att jag var Wenngrens privatsekreterare, och att det fanns ju tyska spioner överallt också. Så utan att egentligen jag något sätt hade någon direkt kontakt med dem så hjälpte de mig på traven. Men jag kom ju inte långt med det planen, jag kom bara till Yucatan. Vad hände där då? Där blev jag stoppad igen, och där var jag ännu mer fastlåst, för att där kunde man inte komma till Mexico City annat än per flyg eller båt. Ja, det var kanske samma som Kuba. Men min första fru sålde, som var kanadensiska, hade kanadensiskt pass också. Hon fick resa, men då blev jag kvar ensam på Yucatan. Vem hjälpte dig då? Det var en taxichaufför som kom till mig och sa att det inte är bra för er att stanna här, utan så här, gå här i Yucatan, utan följ med mig ska vi göra en liten utflykt upp till och se på de här gamla inka skatter och inka städer som har blivit fram. Så jag följde med honom och vi hade mycket trevlig utflykt dit. Var borta i 2 dagar tror jag. Sen när jag kom tillbaka sa han att jag skulle packa mina saker och göra ordning allting på hotellet, och så skulle jag komma till flygplatsen. Bara checka in bagaget. Och så var han med att gå in på en toalett där det var ett litet fönster. Jag kunde se ett plan som stod där och såg flygbanan. Han sa, vänta nu där tills ni ser det där planet lyfte där. Så när det kom mitt för paviljongen så spring bara ut mot planet. Ja, du åker väl iväg, sa jag. Nej, de stannar. Mycket riktigt, planet satt igång och for. Och så just när jag sprang ut där så stoppade planet framför in i ingången. Och de flög upp och de skrek bara prioritet. Genom frivillig som passagerare som stiger ur. Och steg ur en man och så kom jag in i hans ställe. Var det en tysk också? Ja, det var en tysk också. I mars 1945 ställde Wennergren frivilligt upp på ett förhör med, som han trodde, 2 representanter för amerikanska justitiedepartementet. De kom i själva verket från statspolisen, FBI. Förhöret tog 5 dagar. Wennergren konfronterades där med allt material man samlat om honom. Det var först när han började förstå hur mycket man visste som han ändrade på sina uppgifter. Dessförinnan hade han vecklat in sig i en serie motsägelser, förnekanden och lögner. Han erkände till slut bland annat att han använt svenska ambassadens kurirpost och kodade telegram för brevväxling med brodern i Berlin. Redan 1942 hade amerikanska finansdepartementet gjort den här kartan med hjälp av banker i Panama på alla Wennergrens bolag och komplicerade bolagskonstruktioner. Under intervjun ville Wennergren först överhuvudtaget inte kännas vid sitt finansbolag Furka i Schweiz. Han lyckades knappt förklara sina transaktioner via sina huvudbolag i Panama. De hette Mahaba, Mobilia, Bering och Pan American Corporation. Vissa penningtransaktioner fick aldrig någon förklaring. Hermann Göring ställdes tillsammans med andra naziledare till svars inför de allierades domstol i Nürnberg. Den 8 juni 1945 hördes Göring i sin cell av FBI om bekantskapen med Axel Wennergren.
Göring sa sig inte ha träffat Wennergren förrän 1938 och kom ihåg att de något år senare hade diskuterat världsfreden. Göring nekade till att de haft några som helst affärskontakter och kunde inte påminna sig att träffat Wennergrens bror. Det var ett av de sista förhören med Göring. Inte ens efter krigsslutet ströks Wennergren från amerikanska och engelska svarta listorna. Sommaren 1946 upphörde all svartlistning att gälla. Från Wennergrens håll hette det i fortsättningen att svartlistningen var ett obegripligt misstag, att någon förklaring inte fanns. Vem var Axel Wennergren? En tysk agent. Det här var våra pusselbitar. Andra hade bara Wennergren själv och andra personer som nu är döda. Några bitar finns hos nu levande, vars egna öden och rykten är starkt förbundna med Wennergrens. Hela sanningen lär vi aldrig få veta.